Jajamän, då var det dags igen. Jag var ju nyligen iväg som ni kanske vet och spelade in en ny episod av min nya Ride-along-serie. Det gick bra tycker jag. Jag hade jättekul och var nöjd med allt material. Men när jag kom hem så märkte jag att materialet hade blivit korrupt och en massa av det filmade material försvann. Jag hoppas ni inte märker av det för mycket och att ni kan avnjuta det jag har att visa. Ja, hej och välkomna tillbaka till min nya programserie som vi kallar för Ride Along. Förra gången så tittade vi ju på en ganska så extrem Saab 9-5. Ni verkade gilla avsnittet att döma av alla visningar och kommentarer som jag har fått. Och supertack till alla ni som har vågat ge kritik. Jag vet att det inte är särskilt lätt att göra det. Man är rädd för att man ska få kommentarer som inte är glada och sånt. Men jag är i alla fall jätteglad. För det hjälper mig att göra den här produktionen till det bästa jag kan göra av det i alla fall. Nåväl. Idag så är vi på Kinnekullering. Jag vet inte om ni kanske såg det av den här bakgrunden. Men det är i alla fall en racerbana. Och anledningen till att vi är på en racerbana idag är för att vi ska titta på en bil som inte är gatlegal. Och med icke gatlegal då menar jag inte så att den kanske inte gick igenom förra besiktningen på grund av, jag vet inte, avrostade spiralfjädrar eller något sånt där fånigt. Nej, den här är icke gatlegal på grund av att den är byggd för att gå på bana. En riktig racerbil. Det är en Saab 9-3 SS från 2003. Det är Rolf Ur, skaparen av Nordic Tuning. Hans bil. Han köpte den här bilen för att köra Time Attack. Och redan från början så hade den här ett fullpotentiellt chassi. Den hade rensad inredning, full banracingbur, Öhlins ställbara coilovers, bromsar och däck och allt det här man kan tänkas vilja ha för att köra på banan. Vad den också hade var en hemsk dieselmotor och en gigantisk bränsletank. Den gick nämligen i långloppsserien. Men idag så är den rensad på allt som dumheter, för nu är det bara, den är byggt för att gå 5 snabba varv kan man väl säga. Och idag så är den en riktigt extrem varvtidsjägare. Vi ska titta lite närmare på bland annat inredning och däck innan vi ger oss ut och åker. Men jag kan väl säga så här att i den delikata och i det här fallet totalt ignorerade balansen mellan komfort och prestanda så har man fokuserat på låg vikt och mycket effekt. Mycket effekt. Kom igen nu, det funkar inte att få tunghäfta när man sitter och spelar in. När Rolf kör Time Attack så kör han på 295/30 18 tums R-däck. Idag så kommer vi att köra på slicks för att skoja till det lite extra. Det man märker när man sätter så här direkt, det är ju att allting är just skräddarsytt åt föraren. Allt från rattpositionen,
Ratten ligger just nu här på golvet, den är löstagbar. Men växelspakens position och vinkel till alla brytare här, till matarpumpar och torkare och tändning och sånt. Till den här displayen här som matar mig med all form av information som jag någonsin kan tänkas ignorera under tiden jag kör. Nej, men allt det viktiga finns här. Och jag har massa annat som jag skulle vilja säga, men nu har de börjat köra här ute på banan och det är sånt jäkla oväsen så jag kan inte koncentrera mig. Nu tycker jag att vi åker ut och kör lite istället. Ja, det är inte bara ute på banan som det är ett himla oväsen. Ni kommer nu att få märka att jag kämpar och tar i för fulla muggar för att överrösta skramlet som blir inne i bilen. Bilen väger ungefär 1180 kilo utan förare och det är ju inte helt tokigt med en krocksäker 93 SS som utgångsobjekt. Men den har ju ändå en FIA-godkänd fullbur, en massa vingar, ditskruvat plangolv, brandsläckningsutrustning och stora tunga bromsar. I ett sånt här bygge så gäller det att kompromissa. Man plockar ur onödig vikt som till exempel stereoinredning för att ge plats åt brandsläckare och fullbur. Safety first! Och till slut så leder allt jobb, slit och fintuning fram till en riktigt snabb bil. Och med facit i hand så kan jag säga att Rolf körde idag, alltså under denna inspelning, en otroligt grym tid på hela 56,1 sekunder. Det kan vara lite svårt att förstå hur snabbt det är, men jag vågar säga att det är topp 3 snabbaste framstyrna tiderna någonsin. Och det sattes på en testdag när vi bara skojade lite. Helt otroligt.
Ja. Det var det. Jag är rätt så tagen av det här. Jag hade väl inte riktigt förberett mig på att det skulle vara så här kul, så att jag missade en hel del saker som jag ville ha sagt. Men jag hoppas att poängen kom fram. Ja. Jag ger mig nu. Jag har kört tillräckligt tycker jag. Och jag är alldeles hes också och skrikit för att försöka få min röst hörd åt er. Men jag tycker det gick bra. Tydligen körde jag över 58 tider. Det var ju mycket fortare än vad jag förväntade mig att köra. Men nu får det räcka innan jag sätter bildräcket. Jag lämnar över bilen nu till farsan Rolf, så får han köra med sin egna bil innan den går sönder. Och jag tackar för mig. Tack så jättemycket för att ni tittade. Fortsätt prenumerera, gilla, kommentera och berätta, ge mig kritik vad ni inte gillade, vad ni gillade. Och ni har det så jättebra. Hej då! Det räcker nu.